Om man gör en grov överslagsräkning så kommer hjärtat hos en människa som lever till 80 år att till slut ha pumpat en kvarts miljard liter blod. Det är ganska mycket. För det mesta märker vi inte av det, men när det går fel och cirkulationen sviktar, då mår människan dåligt. Och det är det den här kursen ska handla om. Cirkulationen har många funktioner, men en av de viktigaste är delivery of oxygen. Och som vi gick in på i kursen om blodgaser och syrabas så står det i direkt proportion till Hb gånger saturationen gånger cardiac output. För att djupdyka i cirkulation och cirkulationsvikt så tänkte jag repetera lite basal fysiologi. Hjärtat, och närmare bestämt vänsterhjärtat, är en pump som genererar tryck som driver blod ut i artärerna som passerar genom kapillärbäddarna och venerna är en volymsdepå och ett rörsystem som leder tillbaks blodet till hjärtat. Högerhjärtat behandlas oftast lite stuvmodligt och så även här, för jag bortser helt från lungcirkulationen. Lungcirkulationen är såklart både komplicerad och fascinerande, men det kommer tillbaks i en senare film. Cirkulationen lyder under Ohms lag och vi gör ett snabbt nedslag i elläran för att påminna oss om den. Vi ska tänka oss en elektrisk krets, enklast tänkbara med en spänningskälla i form av ett batteri och en resistans i form av en glödlampa. När den här kretsen sluts så har vi ett överskott på elektroner på ena sidan och ett relativt underskott på andra. Så de här elektronerna kommer att flyga fram genom koppartråden från ena sidan till den andra. Vi har en spänning, U, som genererar strömmen I men på vägen så blir det lite motigt när strömmen passerar genom ett volframfilament i glödlampan. Den har nämligen en hög resistans, R. Det här förhållandet kan vi alltså skriva som att strömmen är beroende av spänningen, alltså ju högre spänning desto mer ström, men att den står i ett inverterat förhållande till resistansen. Alltså ju högre motstånd, desto långsammare går strömmen. Jag vet att det här är mycket basalt, men det är nyckeln till att förstå cirkulationssystemet. Hjärtat pumpar nämligen ut en stridström med blod ut i aorta, som vi på klockrensvängelska kallar för cardiac output. I de stora kärlen flyger blodet fram ganska obekymrat, men när det kommer till kapillärbäddarna, då stöter det på resistans. Blodet tar sig dock igenom här och hamnar på vensidan, där det rinner tillbaks till hjärtat. Sticker vi in en liten kateter och mäter trycket här, det som vi kallar för CVP, central Venous pressure, så är det i regel väldigt lågt. Medan trycket på andra sidan hjärtat, här i aorta, är bra mycket högre. Och genomsnittet där kallar vi såklart för MAP, mean arterial pressure. Vi har alltså en tryckskillnad över hjärtat, delta-p. Vi kan sätta ihop de här värdena på exakt samma sätt som i elkretsen, uppställda enligt Ohms lag. Cardiac output är alltså lika med tryckgradienten genom resistansen. Och då kan vi komma fram till de ganska självklara slutsatserna att mängden blod som far runt ökar om vi ökar tryckgradienten, minskar om vi sänker den. Och på samma sätt minskar mängden blod som far runt om vi ökar resistansen och vice versa. Med lite enkel algebra kan vi skriva om det här förhållandet till att blodtrycket är lika med cardiac output gånger resistans. Alltså, blodtryck uppstår först när vi har ett flöde av blod som möter ett motstånd. Det jag vill komma till och som är själva poängen med att jag drar all den här fundamentala fysiologin är att man ska inte se på det som att blodflöde orsakar blodtryck eller att blodtryck orsakar blodflöde. Utan de är två sidor på samma mynt i det här systemet med tre komponenter. Och var och en av de här tre komponenterna kan vara derangerad eller är användbara för oss när vi vill behandla våra patienter. Alltså, ska du förstå cirkulation behöver du förstå omslag.